det där var inte nära, va? Ja, fotbollsmål. Fimpen All-Star Challenge. Reglerna är enkla. Man får 9 puckar så man får lägga ut vad man vill. Korgarna är värda lika mycket. Längst fram är 10 poäng, mitten är 30 och vid blålinjen är 50. Vår bästa legendar vinna. För nu ska vi få köra Fimpen All-Star Challenge. Mäktigt namn på mäktig challenge. Reglerna är enkla. Du har 9 puckar. Mitten hashmark, 10 poäng. Toppcirkel, 30 poäng. Blå linjen 50 poäng. Du placerar ut de här 9 puckarna vart du vill. Och du får inte ändra dig. Så, hur tänker du? Jag tänker 30 poäng. Med en liten jackpot på slutet. Lägg 8 puckar här, eller? Exakt. Och en uppe på blå? Ja. Janne Sandström är det som är ledningen. Janne Sandström. Han måste ha skjutit från blå, för det var han duktig på. Ja, han sköt typ alla här nästan. Han, ah, okay. Han är fina, 160 pinnar. Men vad sa vi? 160 poäng. 150 poäng. Ska han upp i 160? Det är omöjligt därifrån. 150. Han var svårt över 150. Säger. Du bara för att sätta... Vad säger 160? Får man passa i dem? Lyftpass kan ni göra. Va? Mycket bra. Oh, den är där! Det där var inte nära, va? Ja, fotbollsmål. Oh, den där är nära, alltså. Attans! Där är viktig, den är inne. 60. Det är lättare där nere. Ja. 90! Är det fekt att gå på samma hela tiden? Nej, jag skulle gå direkt. Fan, hellre vinna. Men kom ihåg, en tuffing. 120, vänta. Förlåt. Oh! Gå för ledning. Eftersom jag inte var känd för skott så får jag lobba in den här, tror jag. Varför inte? Aj! 120 poäng upp ändå. Men du har den här kvar också. En guldpuck. Den är värd dubbelt. Lägg den var du vill. Du har 120 poäng. Ledarna har 150. Sätter du den här nu så är du uppe på 180. Då är du ny ledare. Guldpucken! Dubbel poäng. Nervigt. För ledning. Ja. Sånt här gillar man som idrottsman. Aj! Men du, 120 prickar, det är fan ändå rätt bra. Du är på en andra plats där. Mm. Före din gamla chef Lob. Jag visste ju om att Lob, han kan man ju inte vara före faktiskt. Nej, men det är han som du är före. Är jag före? Ja, det är han som har 50. Förlåt Håkan. Det var nämligen Håkan som värvade upp Färjestad, så han är nästan på den här. Då. Ja. Men det gick för det i alla fall. Jävla säker du var på den här. Här har du fått många skott. Fått upp den här. Vem är det som har lirat upp? Ja, det är många genom åren. Nej, du var ju passare. Du stod ja, där. Jag stod faktiskt inte. Nej, jag vet. Vi säger det. Var jag här, då var jag vilse. Ja, men grymt jobbat. Vi står ganska bra som vi gör här, toppcirkelkant. Lite billigt, lite bärt att lägga där fram ändå. Ja, och sen har du det vänstra krysset inställt. Ja, det är ju där jag har tänkt att skjuta.